Skål då. Skål. Det blir ju otog på det här. Och där försvann mitt spö din i va? Jag ska spöda det. Kan inte komma och spöda. Har du tappat spöet? Mår ni bra? Underbart. Furis Roots. Kan inte bli bättre. Det ser ganska lika ut nu, bröderna. Ja, faktiskt. Lite stört lika. Fy fan. Den har blivit riktigt blek. Ja, den är med. Kolla massjävel. Om man jämför med Lasse. Han har haft en 120 dagar. Jag tror att jag har haft den mest då. Har du den på sommaren då? Nej. Han har det på natten och hela jämt.